till en ny vlogg. Idag så ska jag hoppträna. Det känns som att det är det enda som jag filmar just nu, men det är typ det enda roliga som händer. Men det är en 2 dagars träning, så att det är idag fredag och sen imorgon lördag. Så idag ska jag träna på eftermiddagen och imorgon ska jag träna tidigt. Så att jag är hemma hos min mamma just nu. Jag har i morse haft en presentation på min, ja, vi fick en hemtenta förra veckan som vi skulle göra på 7 dagar. Man skulle designa en sökfunktion, sök- och träfflista kan man säga. Så det har jag presenterat i morse och det kändes väl bra, tycker jag. För övrigt så ösregnade det ute, men jag är ganska glad för det, för det har inte regnat någonting hos oss på hur länge som helst. Så att hagarna är ju liksom så här, hästarna har typ redan ätit upp sin mat. Så att vi har ju liksom en stor hage då som vi inte har rört där, för de liksom inte går förrän det har börjat växa. Så förhoppningsvis kommer det göra det nu när det har regnat lite. Dagen till lära, som sagt, jag ska träna, så att om en stund så tänkte jag att jag skulle gå ut och putsa lite. Ja, göra ordning i Lis helt enkelt. Så får ni väl hänga med på det. Ja, ni såg ju hur mycket det regnar. Men det är bra. Det är positivt, eller hur Kallio? Får du mer mat? Ja, nu ska jag... De har fått stå inne en stund för de var ute i natt. Och så typ tog jag in dem vid 10. Så att de har ätit lite sen frukost. Men ska få lite lunch nu så att Elise står sig under hela träningen. Jag ska ge dem lite hör nu. Och sen så ska jag putsa under tiden. Och sen så fixar vi Elise lite grann. Så, nu är vi här. Det är träning på G. Och det har spruckit upp, så det spörregnar inte längre. Men jag kan inte påstå att det är så varmt. Gud vad konstigt det är att stå och filma. Jag hoppas ingen ser mig. Men ja, jag ska ta ut Elise nu och ta på henne grejerna. Så ska jag nog skissa fram lite. Jag tror inte att de är riktigt klara där inne, så att, jag tror inte jag behöver stressa, men jag känner att jag kan lika gärna ta ut henne, slipper hon stå i transporten. Ställa in er i bilen. Jag har ingen som kan filma då, så att, det får bli man. Så vi ses snart. Så, hemma. Hej. Lisa är hungrig så hon försöker få allt från marken. Ja, jag ska. Ja, så vi är hemma. Och jag ska snabbt göra ordning Elise, ställa in den i boxen, putsa allting. Och sen, ja, så är det på igen imorgon, helt enkelt. Jag kan berätta lite grann hur det gick lite senare. Jag har gjort klart allting först. Eller jag har gjort klart allting här. Så. Äntligen färdig. Jag vet inte vad klockan är, men jag var i stallet en lång stund för att jag var tvungen att fluffa till höet som höll på att bli varmt.
Men i alla fall, träningen gick bra. Vi hade markarbete idag då, för imorgon är det hoppning. Så då var det mer fokus på typ ja, olika tempon, olika steglängd. Eller så jättefin, men jag red ju kanske inte, det kanske inte min allra bästa dag. Jag vet inte, jag hade typ inte min hjärna med mig. Jag red fel. Ja, nej. Jag var lite ur fas. Men alltså det kändes ändå bra liksom, så att det var skönt. Ja, så imorgon är det väl banhoppning tror jag. Det ska bli kul. Dock rider jag extremt tidigt. Men ja, då har man fått gjort det. Så att vi ses imorgon. Imorgon har jag någon som kan filma mig, så att då blir det nog lite roligare vlogg. Idag var lite sådär, men ja, sånt som händer. Man får ändå vara glad att man har en häst med lättlastad. Vi ses imorgon helt enkelt. Hej då! Däremot måste jag säga att det är en väldigt fin kväll nu när det har varit regnigt och sådär. Så nu är det fin blå himmel. Solen håller på att gå ner där borta. Väldigt mysigt. God morgon. Har ni mat kvar? Kaoset som nu ser ut. Hej Linda, god morgon. Elisa har sovit inne idag. I och med att vi red ganska hårt och gå på träningen. Men ja, vi har ju stängt av hagen så hon har ju inte varit själv. Hej gumman, kan du ha mat? Vi är tillbaka nu. Vi kom tillbaka för en liten stund sen, så jag har inte städat i stallet, det ser ni, jag ber om ursäkt. Men Elisa är hungrig, så att klart hon ska äta när hon står här. Men jag har hunnit
tvätta av benen, för det var rätt lerigt i paddocken idag när vi tränade. Det regnade ju hur mycket som helst igår, vilket var bra. Så att idag var det lite blött, men vi red inne igår och det är ganska skönt att alltså rida ute när det är väldigt fint väder, så att det var bra. Och sen har jag hunnit och kyla hennes ben, det gjorde jag samtidigt som jag tvättade dem. Kallio. Gjorde jag samtidigt som jag tvättade dem för att jag i och med att det är soligt idag så tar jag ju alltid på solskydd på hennes ben för att hon är så himla känslig mot solen. Och då kan jag inte ha kylprodukter på. Man ska inte blanda och ha sånt. Så att det fick bli hederligt kallt vatten. Det funkar ju lite bra. Perfekt också när hon står och betar på gräsmattan. Så kan jag bara stå där och hålla vattenslangen. Så nu ska jag bara borsta och smörja in hennes rygg med lite Anika gel. Och sen ska hon få... Så nu äter hon ju faktiskt, hon kommer nog hinna äta en del. Och jag tror nog att jag släpper ut dem på en gång. Så kan jag städa i stallet och mocka helt ostört. För sen ska jag också ta och spola rent allting för att mina stigbyglar till exempel, de är jätteleriga. Ja. Så det blir lite fix och trix nu då. Och sen så kan jag prata lite om hur träningen gick sen. Och sen om typ en timme kommer min moster med sina 200. Så att jag är supertaggad på det. Men vi ses snart. Nu när jag ändå är på gång så kan jag faktiskt ta och tipsa om en väldigt bra kräm. Så jag tror inte att jag har gjort det innan. Det är, jag tror jag har pratat om den, men jag vet inte om jag har tipsat om den. Ja, det är den här Neoderma. Från... ja, Verdus. Tackar, tackar. Den är en, kan vi se hur den ser ut i. En sån här kräm. Som, den är liksom fast kräm som man stryker på sår och mugg kan man ha det på. Den är skitbra. Det är tydligen effektiv på hudirritation också. Så att den är liksom så här, alltså bra på lite allt möjligt. Så att, ja. With collagen and hazel. Det låter ju väldigt bra. Nej men alltså, tips. Och den är ju liksom dryg. Jag har ju haft den rätt länge. Så det var det. Proceduren. Nu är jag 2 dagar i veckan ungefär. 1-2 dagar i veckan, men det har ni sett innan. Och sen solskyddsfaktor 50. Ja, nej men hon får solskyddsfaktor 50 på benen. Alla vita ben. Hon har ju 4. Varav den ena är lite mindre vitt. Och sen får hon på nosen. Alltså det är lite spännande. Gud, jag heter prata. Det är lite spännande för Kalle är inte alls så känslig som hon är. Men jag vet inte om det har att göra med, alltså, Kalle han är ju skimmer, men han är ju lite gråskimmer, så jag vet inte om han har bättre skydd än vad hennes vita ben har. Ja, oklart. Men den tar jag på och då får hon liksom inte några problem. Hon fick nämligen för typ 2 år sedan fick hon lite hudproblem.
när det, 2018, det var så himla varmt ute. Det var ju i alla fall i Göteborg. Det var ju typ inte en enda dålig dag på hela sommaren. Så att hon fick lite hudutslag. Så att jag är väldigt noga med den här. Så det får hon liksom när det är sån här dagar, det är lite varmt och så. Regnar det så slipper man. Det är inte så kul att hålla på med det här, för hon hatar det. Tips med den här solkrämen när den är så tjock, det är att det verkar inte som att flugorna gillar det, för att de sätter sig inte runt hennes näsa när den här är på. Så ja, tips. Ska vi se, Lise, är du redo? Hon är ändå så himla snäll, även fast hon inte tycker om det. Alltså hon typ, kommer man med den här burken i hagen så drar hon ju liksom. Men hon är ändå så här, ja. Okej, fine. Så, jag är färdig. Ska Elise få gå in i boxen och käka lite pellets. Sen släpper jag ut den direkt och så stannar jag lite. Så. Tänkte att jag kan berätta lite om hur träningen gick. Och den gick bra, så Elise hon är alltså fan gudomlig liksom. Däremot hade jag en dålig dag igår och upplevde att jag hade lite det idag också. Typ att jag liksom slarvade lite. Ni vet, man rider hyfsat bra, men man gör vissa saker som man inte brukar göra eller som man har gjort innan och liksom typ fått bort. Så till exempel så har jag en tendens att när jag slarvar så blir jag ganska alltså inte typ vad ska man säga, alltså man blir typ lite sladdig i kroppen, lite så här, man liksom sitter inte ordentligt med skänken och ja, slarvar med att rätta upp sig och sitter lite halvt som halvt i sadeln, ja, men lite såna här små saker. Och på en känslig häst som Elise så blir det lite, alltså hon hoppar ju, men det blir typ att jag ger liksom ingen riktig signal till henne, vilket är typ att när jag landar och kanske har 5 korta språng till nästa hinder, så blir det liksom att jag inte är tillräckligt snabb på att rätta upp mig och så sitter jag lite dåligt och så går det liksom för lite för lång tid innan jag ger en signal, och då är man ju liksom framme vid hindret när det är så kort emellan. Och då kan det vara typ så att jag liksom, istället för att göra någonting så drar jag lite för mycket i munnen. Eller drar kanske inte ska säga, jag gör lite för mycket, en för stor förhållning. För att tror att hon inte lyssnar. Och då blir det för mycket istället. Så att, alltså det är bra att det händer i och för sig när Amanda är med. För hon är ju väldigt duktig på att, Amanda tränaren då, väldigt duktig på att liksom förklara typ att men nu gjorde du så här, och alltså hon ger väldigt bra instruktioner, så att man löser ju det alltid direkt efter. Sen önskar jag ju typ såklart att det hade varit bra från liksom första stunden, för vi hade nämligen lite så här markarbete igår och så banhoppning idag, vilket var det red fram som om vi skulle tävla, och sen så fick vi hoppa ett hinder och så banan sen. Och jag behöver bli lite mer typ så här. Nu har jag ju inte tävlat för länge och kanske inte ridit sån banhoppning på länge heller. Men att man blir lite mer okej, ja, men då nu gör jag detta typ. Lite så kanske. För jag tror att jag ibland tänker lite för mycket och så ja, det blir lite så där. Men ja, det är ändå, det känns ändå väldigt bra. Elise hoppade jättefint. Och hon fick ju stå inne i nappa för att jag tyckte att hon var lite trött och gick ganska hårt igår ändå, även fast bara var markarbete och det var ganska varmt i ridhuset. I och med att det hade spörregnat hela dagen så var det liksom lite så. Så jag är jättenöjd med Elise, alltså hon är verkligen fantastisk och hon blir bara bättre och bättre och bättre. Och det är så härligt att hon lyssnar så fint, jag känner liksom inte att jag behöver oroa mig för att hon inte längre lyssnar. Innan så drog hon ju liksom, alltså hon typ skenade ju runt.
Och det här är ju bara för kanske 1,5 år sedan. Alltså då fick jag ju liksom bromsa mig igenom en hel bana. Och det får jag ju inte, behöver jag inte göra längre. Nu kan jag till och med använda lite ben. Och att jag till och med kanske skulle kunna ha haft en sporre bara för att få igenom alltså att hon böjer sig runt innerskänken. För just det, de här alltså när man ska rida på en båge, speciellt till höger, så blir hon lite att hon, speciellt när jag är lite seg då på att reagera, så blir hon lite så att hon drar sig lite till höger istället för att ställa sig till höger. Och typ en sån sak hade varit svinbra om jag hade haft en liten sporre på just den hälen som bara liksom pick. Men jag har faktiskt aldrig ridit med sporre på henne, och det är för att dels för att hon är simma framåt och jättekänslig på skänken. Så jag behöver inte, jag använder inte spö heller. Jag kan använda spö lite grann i typ dressyren om jag vill liksom jobba på den korta galoppen typ. Men ja. Alltså det enda med jag kanske lite rädd för är att ibland hoppar hon ju med lite ur sadeln på de lite större hindrarna. Att man liksom ska råka bara haka i med sporren, sen hon bara ha det! Lite typ så känner jag. Men ja, vi får se. Alltså ju mer hon lugnar sig desto bättre kommer det bli. Då kommer jag kanske kunna använda lite sporren, för att det är ju faktiskt lite bättre. Sen är det ju så här, de är ju lite trötta nu för hästarna går ju ute. Alltså dygnet runt i princip. De är inne några timmar typ när det är som varmast. Eller om det är väldigt soligt, just för att det är så känsligt mot solen så. Men annars är de ju ute hela tiden. Och det är klart att det är 20-25 grader som det kommer vara under sommaren, så är de ju inte lika kvicka. Så att just den saken skulle också göra ingenting. Nej men alltså jag är jättenöjd alltså, och Amanda är skitgrym. Så att får ni chans att träna för henne så do it. Hon är fantastisk. Oj, nu tror Kalle att det är öppet i sommarhagen, men det är det inte. Tackar. Så, men ja, det var det. Nu ska jag putta klart. Men jag känner typ att just att jag är lite färd nu. Jag kanske ska nej, jag chillar lite. Jag har inte så mycket att göra idag. Jag tror min pojkvän är, jag tror, jag vet att min pojkvän är inte hemma, så jag är ingen, han ska nog inte, han kommer inte hem förrän imorgon, för han är på med sina föräldrar på landet och håller på att renovera landet där. Så att jag har liksom ingen känsla av att skynda mig hem. Plus att åka in till stan när det är sånt här fint väder, nej. Så kanske byta om till shorts, sitta och sola lite, få lite mat av mamma, snacka lite skit med min moster. Ja, perfekt. Så, ska ni avsluta vloggen? Ja, det är hästar här. Ja. Hejdå, tack för att ni tittade. Glöm inte att följa, likea. Ja. Kan ni avsluta vloggen, Nicky? Tack så mycket för att ni har tittat. Hejdå!